En älgfarm i Ryssland försöker mot alla odds förvandla skogens konung till ett husdjur. Något som människan misslyckats med genom historien. Två gånger om dagen mjölkas älgarna med hjälp av en udda metod. В мае месяце, когда начинается отёл, мы подходим к ним и они входим в их круг, в котором они телятся, и уже в дальнейшем, когда забирают лосят, мы впитали в себя запах лосёнка. På farmen strövar 15 älgkor fritt i naturen. När det är dags för mjölkning lockas älgarna in med ett speciellt knep. Först blåsljud från ett horn, sen ropas älgkons namn ut och därefter kommer ett gnisslande ljud som liknar älgkalvarnas läte. Det blir mellan 2 och 6 liter mjölk per dag. Den feta mjölken ska enligt ryska forskare ha unika och läkande egenskaper. Близко к коровьему, но жирность намного выше. Это 9, где-то 10% жирности. Вот по белковому своему составу оно также больше, чем коровье молоко. Это где-то 10-11% белка. Она также незаменимая аминокислоты и витамины, которые входят в его состав. Farmen startade sin verksamhet redan på 60-talet och det är inte säkert att man helt lyckas förvandla sina älgar till tamdjur. Älgar är betydligt mer krävande än exempelvis kor. Älgen är skygg, lever inte i flock, kräver stora ytor och mycket varierad föda.